För ungefär ett par år sedan så kom den här artikeln ut. Den publicerades i The Lancet, som är en av de absolut mest kända vetenskapliga tidskrifterna. Den heter The Lancet Commission on Pollution and Health. Och den ger en väldigt heltäckande bild av läget vad det gäller föroreningar i världen och hur de påverkar både oss och miljön. Jag kommer att återkomma till den här artikeln. Jag heter alltså Kristina Isaksson. Jag jobbar som lektor i aerosolgruppen på avdelningen för ergonomi och aerosolteknologi på institutionen för designvetenskaper på den fakultet på Lunds universitet som heter LTH. I aerosolgruppen så sysslar vi med väldigt mycket olika saker. Vi jobbar till exempel med att ta reda på hur moln bildas, hur partiklar påverkar klimatet, hur luftföroreningar inomhus och utomhus och på våra jobb påverkar vår hälsa och vår miljö. Vi sysslar med väldigt avancerade mättekniker, med luftburen smittspridning och med nanosäkerhet. Och det kan ju verka ganska spretigt och brett, allt det här olika grejerna vi sysslar med. Men faktum är att allting vi gör handlar om en sak som är extremt relevant för oss alla. Och det är nämligen att det handlar om luften som vi andas. Och innan jag börjar prata för mycket om aerosoler så känner jag att jag vill definiera det här begreppet. Definitionen på aerosoler är alltså partiklar i fast eller flytande form, de kan också vara små droppar, som är i suspension i en gas. De här partiklarna kan ha extremt olika storlekar. Man tittar på den undre storleksgränsen så finns den nästan inskriven i definitionen eftersom det handlar om just partiklar. Det handlar inte om små kluster av molekyler som bildas och sönderfaller. Så det måste finnas en minsta storlek för att en partikel ska vara stabil. Och den är en eller ett par nanometer, alltså miljarddels meter. För att partiklarna ska vara i suspension, som det så fint heter, alltså flyta runt i luften och inte bara trilla ner, så kan de ju heller inte vara för stora eller för tunga. Så den övre gränsen på aerosoler brukar vara ungefär 100 mikrometer. Det är väldigt nära ungefär gränsen för vad vi kan se med blotta ögat. Den här gasen vi pratar om kan vara olika saker, men i nästan alla lägen så är det vad vi vanligtvis kallar luft. Syre och kväveatom, molekyler som är runt. Det här är alltså fem storleksordningar från 1 nanometer till 100 mikrometer. Det är ett hysteriskt stort storleksområde. Om jag skulle förstora den här allra minsta partikeln på 1 nanometer till att bli stor som huvudet på en knappnål så hade jag faktiskt fått göra den största aerosolpartikeln lika stor som Globen i Stockholm. Aerosoler finns precis överallt och de har också alltid funnits. Det finns nämligen mängder av processer i naturen som skapar luftburna partiklar. Vid skogsbränder och vegetationsbränder så skapas många väldigt små partiklar. De är små, de stannar länge i luften och de kan spridas väldigt, över väldigt stora områden. Världshaven släpper ifrån sig små droppar av saltvatten. De här dropparna är så små så de torkar ut väldigt fort när de kommer upp i luften. Och så lämnar de kvar en kärna av salt och organiska ämnen. Faktum är att världshaven släpper ifrån sig smått ofattbara 5,9 miljarder ton saltpartiklar till luften varje år. Vulkanutbrott skapar givetvis mängder av partiklar, oftast i form av aska. Även erosion, alltså väder och vind, sönderdelar material och blåser det sen så blir det här sönderdelade materialet luftburet och kan faktiskt färdas väldigt långt. Skog, speciellt barrskog, ni vet den här doften av granskog, liksom, det är flyktiga organiska kolväten. Det är gaser. De här flyktiga organiska kolvätena, de reagerar med marknära ozon. Och i den reaktionen så, pop, så bildas partiklar. Över en barrskog kan det bildas höga halter av mycket, mycket, mycket små partiklar. Man kan nästan se det som ett blåaktigt dis ibland.
Men sen industrialiseringen så har vi människor blivit jättebra på att tillföra aerosoler till luften. Inte minst genom våra ökade transporter och genom industrier. För det är faktiskt inte aerosoler som naturen själv framställer som kan få det att se ut så här över en stad mitt på dagen. Det här handlar ju förstås då om luftföroreningar. När vi ändå är igång och definierar begrepp så tänkte jag att vi kan definiera begreppet luftförorening också. Man ska ta reda på vad det betyder kan man ju gå till källan för all kunskap, Wikipedia. Där man kan läsa att luftföroreningar är gaser och partiklar i luften som har en negativ påverkan på människa och miljö. Det vill säga aerosoler som har en negativ påverkan på människa och miljö. När man pratar om luftföroreningar så hör man väldigt ofta begrepp som till exempel PM10. Det betyder alla partiklar som är mindre än 10 mikrometer i storlek. Man pratar också om PM2,5. Det betyder då förstås partiklar som är mindre än 2,5 mikrometer. Och de partiklar vi skapar själva, de kommer oftast från varma processer. Olika typer av varma processer. Därför är de också, de är de här knappnålshuvudena. De partiklar som naturen gör, de hamnar mer i den här globen-kategorin. Här har vi mätt inomhus i en helt vanlig lägenhet, mitt i en lägenhet. Jag vill visa här hur det kan se ut under ett dygn. Den här gröna linjen behöver ni inte bry er speciellt mycket om. Den är storleken på partiklar och den är bara här för att visa att alla de partiklar som vi ser här, de är faktiskt mindre än 100 nanometer. Alltså mindre än 100 miljarddels meter. Om man tittar på den blå linjen och tittar på när vi sover, det gör vi inte så mycket och då genererar vi inte så mycket sådana här partiklar heller som är riktigt små. Vi kanske har halter på någonstans mellan 1000 och 10 000 partiklar i varje kubikcentimeter luft. Men sen vaknar vi. Här hade man kört igång dammsugaren. Då höjdes halterna till toppar som gick upp till nästan 50 000 partiklar per kubikcentimeter luft. När man sen började laga mat och satte på ugnen så fick vi halter uppemot 100 000 partiklar per kubikcentimeter. Sen hade man en middag där man hade en hel del levande stearinljus. Man hade gäster. Och då kan ni se vad som hände med halterna. Vi fick halter i hela lägenheten som överskred nästan 800 000 partiklar i varje kubikcentimeter luft. Och om ni tänker att stearinljus är effektiva partikelgeneratorer så är det faktiskt ingenting mot förbränningsmotorn. Tillbaka till den här artikeln. Den fick alltså så mycket uppmärksamhet därför att man tydligt kunde visa att globalt sett så är föroreningar vår absolut största dödsorsak. Man kunde visa till exempel att år 2015 så dog ungefär 9 miljoner människor av föroreningar. Det är alltså 3 gånger fler än alla som dog i AIDS och i malaria och i tuberkulos sammanlagt. Det är dessutom 15 gånger fler än alla som det året dog i alla krig och i all annan form av våld. Om man tittar på föroreningarna uppdelade på luftföroreningar, på förorenat vatten, på förorenad jord och på de föroreningar vi utsätts för på jobb. Många av dem, de allra flesta, är faktiskt också luftburna. Så kan man säga att i alla fall 7 miljoner av de här 9 miljonerna dödsfall år 2015 berodde faktiskt på luftföroreningar. Hur mycket andas vi in då? Alltså för luftföroreningar är inte farliga om vi inte får i oss dem. Vi kan ju då inte välja att inte andas. Så om vi antar att vi har 10 000 partiklar per kubikcentimeter i ett vanligt rum. Det var som ni såg vad som hände när man inte gjorde något i ett hem när man faktiskt låg och sov. Vi antar att vi andas en halv liter luft varje andetag. Sitter man i lugn och ro så andas man 12 gånger per minut ungefär. Det betyder att vi andas in 10 kubikmeter luft varje dag. Och det betyder också att vi andas in
100 miljarder partiklar varenda dag. En del av de här partiklarna andas vi faktiskt ut igen. De följer med utandningsluften. Det beror lite på storleken på dem. Men en hel del fastnar faktiskt i våra andningsvägar. Och var i andningsvägarna de fastnar, det beror också på vilken storlek de här partiklarna har. Så har jag försökt rita en lite blandad aerosol. Man kan väl tänka sig att de där stora partiklarna är lite mer åt globenhållet och de allra minsta är de här knappnålshuvudena. Stora partiklarna vi andas in, de kan inte hänga med i svängarna. När luften ändrar riktning så fortsätter de rakt fram, så de fastnar nästan alltid i näsan eller i svalget. När partiklar är lite mindre så kan de hänga med en bit, men det är bara de allra minsta som kan följa med ända ner till lungblåsorna. I lungblåsorna så sker det här utbytet mellan gaser. Lungorna tar upp koldioxid som ska andas ut och släpper ifrån sig syre till kroppen. Det är alltså den delen av lungorna vi är allra känsligast. Men evolutionen har ju försett oss med många bra försvarsmekanismer förstås. I luftvägarna så har vi flimmerhår som transporterar upp partiklar som har fastnat där sakta men säkert. I lungblåsorna, som ser ut så här nere till vänster, där har vi inte flimmerhår, men där har vi en sorts vita blodkroppar som heter makrofager. En makrofags uppgift är att hitta en partikel som har fastnat i lungblåsan, att helt omsluta den här partikeln, och när den har gjort det så kan den alltså bryta ner partikeln. De innehåller ganska mycket starka enzymer, makrofagerna. Sen när den har brutit ner partikeln så transporterar den sig själv och partikelresterna antingen upp till flimmerhåren eller kanske ut till lymfsystemet. Så partiklar finns överallt. De har alltid funnits. En del av dem andas vi faktiskt ut igen, och vi ska inte underskatta att vi har faktiskt väldigt bra försvarsmekanismer. Om man får generalisera lite så är jag helt övertygad om att det är de här allra minsta partiklarna, ungefär de som tillhör PM2,5, som vi ska oroa oss mest för. De når längst ner i lungan, och det är ju alla de partiklar som vi framställer, de hamnar i den här storleksordningen. Och det gör att det är de här partiklarna vi faktiskt kan göra något åt. Här är ett utklipp från Sydsvenskan för två år sedan. 8000 svenskar dör per år av dålig luft. Vi har väldigt ren luft i Sverige, det kan man se här. Här har man räknat på antal dödsfall av dålig luft per 1000 kvadratkilometer. Och det här är bara dödsfall i hjärt- och kärlsjukdomar. Men alla de här dödsfallen är i princip onödiga om vi inte hade haft det så skitigt i luften. EUs miljöorgan som heter European Environmental Agency har i en ny rapport visat att både partikelhalten och gashalten vad det gäller luftföroreningar faktiskt verkar minska sakta men säkert i Europa. Här ser man från år 2000 till år 2015. Men i samma rapport så påpekar de också att 82% av de som bor i Europas städer, de lever i luft som är skitigare än vad Världshälsoorganisationens riktlinje för frisk luft är. Men det verkar ju i alla fall som vi sakta men säkert kanske börjar få bukt med luftföroreningarna, i alla fall i Europa. Men faktum är att vi riskerar att tillföra helt nya typer av partiklar till luften nu. Ett exempel på detta som jag tänkte göra en liten avvikare kring, det är tillverkade nanopartiklar. På bilden här så ser vi den elektronmikroskopbild. Vi ser nanotrådar. Nanotrådar som är halvledare, det är Lunds universitet förmodligen bäst i världen på att framställa. De kan användas till exempel till att göra extremt effektiva solceller. Nanoteknologi i allmänhet, det handlar om att mäta saker i enheten nanometer, miljardels meter. Och det är extremt svårt för oss människor att faktiskt greppa hur litet det är. Jag har försökt göra en liten jämförelse här, som ni
förhoppningsvis kan se så är den här skalan logaritmisk. Det betyder att om man börjar till höger så delar man med 10 för varje steg. Fotbollar är någonstans decimeter meter, va? Millimeter, en lus eller loppa är ungefär en millimeter. 100 mikrometer, där börjar vi närma oss diametern på ett vanligt hårstrå. Och vi närmar oss också den gränsen för saker som vi kan se med blotta ögat. Röda blodkroppar är ett par mikrometer i diameter. Jag har ritat in ett virus som vi alla är väldigt trötta på den här skalan också. Något större än 100 nanometer. När vi är nere på 1 nanometer, då är vi nere på diametern på DNA till exempel. När man pratar om nanoteknologi, då pratar man om saker som i princip är mindre än 100 nanometer. Men de kan inte bli hur små som helst. Går man en faktor 10 ner i skalan till, då hamnar vi på en ångström och då hamnar vi på saker som atomer. Så små är inte nanopartiklar. Men de är små. Våra fingernaglar till exempel, de växer med 1 nanometer per sekund. Ett helt vanligt papper, till exempel i den här artikeln, är 100 000 nanometer tjockt. Nanoteknologi kan användas till hur mycket saker som helst. Faktum är att vi har alla nanoteknologi oftast i fickan. I din mobiltelefon så finns det mängder av nanoteknologi. Visionerna för nanoindustrin, de är många. Man arbetar till exempel med att utveckla nanoteknologi för tillgänglig och billig energi, diagnostisering av sjukdomar, billig och väldigt effektiv vattenrening, målsökande leverans av medicin. Här har jag bara highlightat lite som har med medicin att göra och lite som har med energi att göra. Men faktum är att nanoteknologin skulle nog väl kvalificera in som en av de bästa chanser vi har att uppnå våra miljömål. Att göra något åt miljökrisen faktiskt. Vad är det då som är så speciellt med tillverkade nanopartiklar? Jo, det är att när man gör något tillräckligt litet så får det helt nya egenskaper. Bara av att det är så litet. Så till skillnad från precis samma material i bulk så får en tillverkad nanopartikel helt annorlunda kemisk reaktivitet, helt annorlunda mekaniska, optiska, elektriska och magnetiska egenskaper. Skulle tillverkade nanopartiklar komma ut i luften? Ja, då finns det ju en uppenbar risk att vi kan andas in dem. Och andas vi in dem så tillhör de just den här lilla storleken som når ända ner till lungblåsorna. Och precis den storleken varav vi inte andas ut, speciellt många av dem igen. Och även om vi har bra skyddsmekanismer, som vi såg nyss, så är tillverkade nanopartiklar, de är i princip helt nya strukturer. Väldigt få av dem finns i naturen och vi har liksom inte blivit utsatta för dem genom evolutionen. Så vi vill hemskt ogärna att tillverkade nanopartiklar ska komma ut till luften någon gång under en nanopartikels livscykel. Inte när man utvecklar och framställer dem. Inte när de sen har hamnat i något material som en konsument hanterar, borrar i, sågar, vad som helst. Och även lite senare när materialet eller produkten är uttjänt och den ska återvinnas eller i värsta fall hamna på en deponi. Jag kan säga att ju längre till höger bland de här bilderna vi kommer, desto mindre forskning är gjord. Nanoteknologin är ny alltså. Men man kan ju tycka ändå att i just tillverkningsprocessen där har man ju väldigt mycket möjligheter att kontrollera utsläppen. Det här är en elektronmikroskopbild från en tillverkare av kolnanorör. Man gör väldigt långa, väldigt smala rör av bara kolatomer. Vi har mätt luften där. Vi har samlat in partiklar på ett filter på en... Ja, mitt i lokalen, inte precis där de höll på att tillverka. Och vad vi ser på den här bilden, det är faktiskt som ett flock från någons kläder. Det är en tiondels millimeter stort ungefär. Men med elektronmikroskopi så kan man ju zooma in riktigt ordentligt.
Ja, ser ni? Ett kolnanorör som har svävat omkring i luften i den här fabriken. Kan man ju fråga sig om det skulle vara så himla mycket att bli så upphetsad över. Alltså, vi kan ju titta tillbaka förr i tiden. När vi helt okritiskt har använt nya material för att de var så fantastiska. Det här är en bild på asbest. Det fick hur mycket användning som helst när det så att säga upptäcktes. Det finns ju i naturen. Det är fluffigt, det tål jättehög värme och man kan använda det till massor av häftiga grejer. Till exempel så använde en cigaretttillverkare som heter Kent det som cigarettfilter. Det gjordes mellan 1952 och 1956. Kan man läsa noga på den här bilden så kan man säga att de hävdar att ingen annan cigarett uppnår samma hälsoskydd som deras cigarett med asbestfilter i. Och nu är asbest totalförbjudet, vi har lärt oss. Det räcker med en eller ett par sådana här fibrer på fel ställe i lungan för att man ska utveckla mesoteliom, som är den här typiska asbest-lungsäckscancern. En eller ett par fibrer. När man tog ett bloss på en sån här cigarett så fick man i genomsnitt i sig 80 000 fibrer. Och det är liksom uppenbara likheter mellan till exempel asbest och nanopartiklar som är formade på det här sättet. Faktum är att trots att de är så långa så kan de justera sig med luftflödet när man andas in dem. Och de kan hamna nere i lungblåsorna. När de hamnar nere i lungblåsorna så är de ju alldeles för långa för en makrofag att kunna ta hand om. Så de blir liggande kvar, eller i värsta fall så till och med translokeras de ut till blodomloppet. Så sådana här partiklar vill vi absolut inte ha i luften. Men i och med att vi håller på att lära oss att förstå vilka egenskaper hos olika partiklar som kan vara farliga för oss, så kan vi också berätta för dem som jobbar med att tillverka nanopartiklar vad de ska tänka på. Så att nanoteknologin kan få möjlighet att faktiskt mer eller mindre rädda världen utan att vara en risk varken för oss eller för miljön. Risk. Ännu ett begrepp vi ska prata lite om. Hur stor risk någonting är för oss, det beräknas baserat på två faktorer. Dels hur utsatta vi är för dem. För saken i fråga, alltså hur exponerade vi är. Men det beror ju givetvis också på hur farligt det vi pratar om är, alltså hur toxiskt det är. När det gäller tillverkade nanopartiklar så har vi fortfarande en hel del att lära oss om båda de här två faktorerna som utgör risk. Men när det gäller luftföroreningar så vet vi redan en hel del. Så det var en liten utflikning om de nya partiklar vi riskerar att kanske tillföra luften i västvärlden och hur vi jobbar med att försöka hjälpa nanoindustrin att bli så säker som möjligt. Om vi går tillbaka till luftföroreningar utomhus och tittar på, inte på Europa nu utan på resten av världen, så finns det faktiskt väldigt ont om de här nedåtgående trenderna som vi hoppas att vi faktiskt ser i Europa. Här ser vi hur det ser ut för PM2,5 från 1990 till 2015, dels globalt och dels för de 10 högst befolkade länderna i världen. Och för att kunna veta sånt här så måste man ju mäta, va? Men vad det gäller att regelbundet övervaka luftföroreningar så sker det absolut inte i alla länder. Vi kan ju se här att i stort sett hela Afrika, där har vi nästan ingen mätdata alls ifrån. Vi har dock satelliter och modellerare. Så det kan göra att man ändå får en uppfattning. Här är de uppskattade halterna av PM2,5 globalt sett. Så vi kan ju dels se att de högsta halterna, de verkar ju sammanfalla rätt mycket med de ställena i världen där det finns som mest folk. Men de sammanfaller tyvärr också ganska mycket med de ställena i världen som är minst rika. Och faktum är att ungefär 2 miljarder barn växer upp varje år och andas in halter som är högre än Världshälsoorganisationens riktvärden. Av de 2 miljarderna barn så är 300 miljoner barn. De lever alltså på ställen där halterna i luften överskrider det här riktvärdet med mer än 6 gånger, där luften i princip är giftig att andas. Så vi åkte därför till Etiopien och mätte.
Det här gjorde vi i Adama, som är en av Europas större städer. Och vi kunde se att om man bor vid eller väldigt nära en av de få huvudgatorna där, så andas man i genomsnitt in halter som är 10 gånger högre än det här riktvärdet från Världshälsoorganisationen. Kommer man bort lite från huvudgatorna så blir det lite bättre, men fortfarande är vi uppe i 7 gånger högre halter än vad en riktvärdet. Och det är alltså de partiklar man utsätts för utomhus. Man kan ju faktiskt fråga sig lite hur de kan vara så fasligt höga, de halterna, utomhus. Och det är faktiskt till väldigt stor del vårt fel. För vi exporterar nämligen bilar till Afrika när bilar här inte längre uppfyller våra miljömål och våra krav. Då skrotar inte vi dem, utan då säljer vi dem till Afrika. Och faktum är att innan vi gör det så plockar vi dessutom bort katalysatorer och partikelfilter, för de kan vi faktiskt sälja till rätt bra pengar i Europa fortfarande. Men utanpå alla de partiklar som finns utomhus så kommer ju det man utsätts för inomhus. Till exempel när man lagar mat. Matlagning i Etiopien utförs i stort sett bara av kvinnor. Och väldigt ofta är de allra minsta barnen i familjen med hela tiden. Man lagar mat flera timmar om dagen och man använder de här traditionella etiopiska spisarna. Och man använder då bränslen som träkol, ved, rester från jordbruket. Och för de som har allra minst pengar så använder man torkad koskit. Här har vi mätt partiklar igen då, med partiklar mindre än 2,5 mikrometer under 2 timmar när man lagade mat. Halterna är nästan 60 gånger högre än riktvärdet. Och om man använder ved istället så blir det ännu värre. Halter på uppemot 80 gånger högre än riktvärdet. I det här hemmet så mätte vi faktiskt parallellt med en mätare som vi hade utomhus, för vi var lite nyfikna på hur det såg ut. Men efter ett tag, där pilen där nere visar på tiden, så flyttar vi in mätaren inomhus i hemmets enda rum som låg väldigt nära det stället där man satt och lagade mat. Vi satte mätaren ungefär 2 meter från, jag vet inte om ni kan se, men på bilden där så ligger en liten flicka och sover med röda byxor. Och ni kan ju se vad som händer med halterna inne i det här rummet. När vi stängde av mätaren så visade den alltså 5000 mikrogram per kubikmeter. Det är smutsigare än vad det är en svetsverkstad i Sverige. Halter på över 500 gånger högre än riktvärdena. Det här är riktigt oroväckande. Så det jag just nu visar från Etiopien, det var alltså exempel på exponering och mätningar och exponering. Hur är det då med den andra av de här delarna som utgjorde begreppet risk? Jo, toxicitet. Det finns väl etablerade samband där man alltså har fastställt orsak och verkan mellan att andas in luftburna partiklar och en mängd olika sjukdomar. Det är inte bara sjukdomar i lungorna utan i hela kroppen. Dessutom finns det nya samband som vi börjar se nu. Väldigt spännande. Mellan luftföroreningar och ökad risk för till exempel diabetes, havandeskapsförgiftning, demens. Såna här fakta det tar man reda på genom att göra epidemiologi. Då följer man stora grupper människor under lång tid och så får man väldigt mycket data. I aerosolgruppen hos oss så sysslar vi kanske lite mer med att ställa oss frågan varför. Alltså, vad är det som gör att de här hälsoeffekterna uppkommer? Det kanske inte bara har att göra med hur höga partikelhalterna är. Det skulle ju kunna ha något med egenskaperna hos de här partiklarna att göra också. Kanske deras form, deras storlek, deras kemiska sammansättning eller kanske något annat som vi inte ens en gång har hittat ännu. Så vi är väldigt bra på att undersöka just sådana här partikelegenskaper. Vi har ett extremt avancerat laboratorium där vi har instrument som vi kan undersöka nästan allt med. Det vi inte själva kan undersöka, det har vi kollegor på andra ställen som kan hjälpa oss med. Så vi försöker alltså
förutom då exponeringsstudier som den här människan med de här mätarna på sig får illustrera. Exponeringsstudier tillför ju någon sorts mänsklig relevans. Va? Men förutom det, för att få grepp om hela begreppet risk, så måste man faktiskt också göra djurstudier eller människostudier. Det är för att få ordning på det här, hur höga doser vi tål och när vi börjar bli sjuka. Dosrespons kallas det. Vi behöver också cellstudier för att förstå mekanismerna bakom de effekterna vi ser. Hos oss så gör vi faktiskt inte djurstudier, men vi gör studier på människor. Då jobbar vi tillsammans med medicinska forskare. Och så placerar vi försökspersoner i en sån här välkontrollerad kammare. Vi låter dem där andas in normala halter av vanliga typer av luftföroreningar. Det är alltså partiklar som vi innan tagit reda på allt om. Vi vet alla de partiklarnas egenskaper. Det kan vara till exempel dieselavgaser, svetsrök, stearinljusrök, rengöringsprodukter, matos. Och så försöker vi hitta något hos de här människorna. Det kanske är en liten förändring i mängden av ett protein som visar att en inflammation skulle kunna vara på gång. Det kan vara en förändring i hjärtrytm. Något som berättar att det var något hos just den här partikeltypen som fick kroppen att börja reagera. Och då kan man tänka sig att om vi kan prova oss igenom flera olika typer av partiklar på det här sättet, så kommer vi att komma närmare och närmare förståelsen för vilka egenskaper hos partiklarna som gör att somliga är farligare än andra. Vi kan också samla in partiklar för att använda i olika toxikologiska studier, till exempel i cellstudier. Här på bilden så högst uppe till höger så ser vi, till vänster så ser vi vår partikelinsamlare. Den funkar som en jättestor dammsugare. Den suger 1 kubikmeter luft per minut. Och allt det dras igenom ett filter. På filtret så samlas allting upp som är mindre än 2,5 mikrometer. I nya epidemiologiska studier från Lund så har vi kunnat visa att det finns alltså en ökad risk för havandeskapsförgiftning med ökade halter av just PM2,5. Även vid så låga halter som vi har här i Skåne. Så vi placerar den här insamlaren under några veckor på Dalaplan i Malmö. En av Malmös mest trafikerade korsningar. Sen plockar man ut filtret, man delar upp det i strimmor som jag har gjort här och löser man av de här partiklarna man har samlat in. Och när man sedan har torkat de här lösningen så har man då ett bra gäng med sådana här provrör med en liten, liten blob av PM2,5 av trafikpartiklar i botten av varje. PM2,5 är så pass små så att de skulle kunna tränga igenom lungblåsan, komma ut i blodomloppet och till slut hamna i olika andra organ. Så vi har försökt utsätta celler från moderkakor med de här trafikpartiklarna. Den första bilden här, där ser vi en frisk samling celler från mänsklig moderkaka. Men när vi utsätter cellerna för de här partiklarna så tar cellerna upp partiklarna och de börjar må mycket sämre. Man kan ju se på strukturen här att det här är ingen frisk moderkaka. I Etiopien så är faktiskt havandeskapsförgiftning den absolut största dödsorsaken till att gravida kvinnor dör. Och man skulle ju jättegärna vilja göra den här typen av studier på just partiklar. Till exempel de här partiklarna som bildas i så himla höga halter av matlagning. Tyvärr så är det nästan omöjligt att ta med sig stora avancerade instrument till Etiopien. Det är otroligt komplicerat att få in dem i landet. Däremot är det inte lika komplicerat att få med sig föroreningsmaterialen ut, alltså bränslena de använder. Så vi har dratt hem olika sorters träkol, olika sorters ved, rester från jordbruk och pinsamt stora påsar med torkad kobajs som vi har dratt med oss på flyget. Sen kan vi då göra försök med dem i vårt labb. Här är en bild på mig och min etiopiska doktorand där vi håller på och eldar såna här olika etiopiska bränslen för att ta reda på dels alla partikelegenskaper och dels för att samla in dem för att sen kunna göra
toxikologiska studier på celler. Så det är mycket med de här luftföroreningarna. Och väldigt mycket är ju i högsta grad oroande. De goda nyheterna det är faktiskt att de allra mesta av de här luftföroreningarna kan vi eliminera. Vi kan i princip få bort dem. Och att göra det har faktiskt visat sig att vara kostnadseffektivt. Än en gång från den här artikeln jag läser. I USA, för varje dollar man sedan 1970 har investerat i att minska luftföroreningar har man kunnat visa att man får tillbaka 30 dollar. Det betyder att hittills har man faktiskt investerat 65 miljarder dollar i att reducera luftföroreningar och hittills har man fått tillbaka 1,5 biljon dollar. När människor blir friskare så blir de bättre på att arbeta. Så är det liksom. När bilden här visar ett annat exempel på samma sak. När man på, jag tror det var 1975, insåg att bly, det är ingenting vi vill ha i luften som vi andas. Då förbjöd man bly i bensin. Och sen kunde man se att inom 10 år så hade blyhalten i blodet hos barn i stort sett försvunnit helt. Man kunde också se att för alla amerikanska barn som föddes efter 1980 så har deras IQ i genomsnitt ökat med mellan 2 och 5 procentenheter. Och den här intelligenshöjningen den innebär faktiskt en nationell ekonomisk vinst på 200 miljarder dollar under livsperioden av varje årskull som föddes efter 1980. En sammanlagd ekonomisk vinst på hittills över 6 biljoner dollar. Så med ökad kunskap om samband mellan partikelegenskaper, exponering och toxicitet så kommer vi bättre att kunna förstå varför somliga partiklar är farliga för oss medan andra inte verkar vara det. Den här kunskapen kan vi sedan ge till exempel till de som tillverkar nya nanopartiklar. Så att de redan i designfasen kan tänka på att se till att det inte kommer ut produkter på marknaden som innehåller partiklar med farliga egenskaper. Framförallt så är den här kunskapen extremt nödvändig som grund till att kunna göra vettiga hälsogränsvärden. För luftföroreningar både utomhus och på jobb. Och det är ju helt uppenbart att med ökad kunskap och med förhållandevis små medel satsade så kan vi faktiskt göra hysteriska vinster framöver. Både vad det gäller vår hälsa och vad det gäller vår ekonomi. Det var mina sista ord faktiskt.